Jag heter Amadou Touré Bagayego. Jag föddes i Göteborg 1999, Östra sjukhuset om jag inte misstar mig. Jag pluggar statsvetenskap på Göteborgs universitet. Nej, det har jag inte gjort faktiskt. Har bara varit på besök. Ja, jag hade sagt väldigt vackert. Jag var där 2-3 år sedan och blev helt hänförd. Kanelbullar, jag är fortfarande uppvuxen här i Sverige. Så. Insta, någon sagt. Det var länge sedan jag var inne på Facebook. Huvudet var månen. Jag är en dagdrömmare och jag fantiserar mycket. Jag hade sagt båda två, men mest en arbetsmyra. Jag vill vara en latmask, men efter 2-3 dagar så är jag uppe i farten. Jag är en pessimist, hade jag sagt. Jag ser ju, man ser så mycket vad som händer. Jag försöker ju hålla humöret uppe, men jag vill ju ändra saker och ting. Ja, alltså, fantastisk person. Har verkligen fått problemet att få en internationell arena och Fridays for Future. Fantastisk idé. Jag har en plasttandborste. Ja, hemsk person är jag, men jag har en plasttandborste. Tåg, hade jag sagt. Beror på vilken typ av resor dock. Om det är något, om jag ska åka till en annan kontinent så blir det flyg. Jag gillar att gå långa promenader. Jag kan gå från förorten till citycentrum. Jag gillar att gå. Max, jag har nyligen fått en väldigt stark kärlek för Max på senaste åren. Så McDonald's har förlorat mig. En kram, värmen av en kram, det gör mycket liksom, det värmer upp, det gör dagen. Den var tuff, men det är nog en french kiss alltså, det är lite kärlek vill man också ha. Jo, alltså ett fantastiskt initiativ att få liksom ungdomar att tänka på framtiden och göra sitt yttersta för att få en bättre morgondag. Ja, jag har ett fokus på hur finansbranschen har ett stort ansvar och hur vi, den mindre människan på en gräsrotsnivå, kan påverka genom att kollektivt hålla finansbranschen ansvariga. Ja, fantastiskt kul att vara här och få presentera mitt förslag, och förhoppningsvis så är det något som får folk att tänka och inse finansbranschens roll i det hela.